Åh! Åh nej! Åh jäklar, där försvann Bille. Ja, det hoppas jag han gjorde. Åh, vad gör du? Hej och välkomna ska ni vara. Sitter du och äter? Ja. Ja, det var just. Jag var tvungen att ta en tugga, okej. Okay. Ja. Men vad äter du, Chris? Jo, så fan. Jag ska berätta det för dig. Jag äter quinoa. Quinoa! Med ugnsbakad äggplanta och fetaost med lite gröna ärtor till. Ja. Wow, shit, vad mätt jag blev på en gång. Det blev... Om jag kände det så skulle jag säga att du blev nästan snudd på illamående. Ja, snudd på faktiskt. Ja. Jag satt och tänkte på äppelpaj. Ja. Ja, det brukar jag sällan äta till lunch. Alltså, jag funderar på att göra det idag, nämligen. Till lunch? Ja. Ja, okej. Okay. Ja, jajamän. Hej, ett. Bra, du ligger fyra. Och vad händer här? Alla gjorde likadant. Seriöst, en klarare. En klarare där. Jag tror ingen klarare. Jo, en klarare, det såg jag. Nej. Jo, men. Jaha. Vad gött. Fan, vad dumt det där var. Ja. Hade man vetat om det så hade det ju man nog klarare. Ja, hade man vetat om det så hade man kanske inte gjort så som vi gjorde. Nej, precis. Jag ska inte vara sån, men... Men ja, det hade varit jättedumt att gjort ifall man visste om det. Ja. Varför är det småhopp upp på... Oj, vad hände där? Ja. Oj, den missade jag. Totali. Nej, jag ramlade utanför. Missade den. Jag ramlade utanför. Ja, mitt upp. Jag hade kunnat fått den om jag hade kört lite mer lugnt. Ja, nu tog jag det lite mer lugnt. Ja. Hjälpte det? Ja, det gjorde det faktiskt. Sjukt. Sjuk är du? Hallå, så oj! Gör inte sådär. Shit, vad man förlorar på det där. Nej, du kommer komma in imorgon. Just på grund av att det inte är något slip. Gott om folk, om vi tar en liten paus och så återkommer vi. Vänta nu, jag tror du skulle hoppa in i mål. Ja, det trodde jag med. Det här blev helt ombytta platser nu. Det tror jag inte. Jag är på nionde plats. Ja, what the fuck? Vad är det här? Gott folk, vi tar en liten paus och så återkommer vi. I förhoppningsvis ett välplanerat race. Vi har alldeles strax tillbaks. Så som ung softies. Det var inte meningen. Nej, det kan jag tänka mig. Jag det kan hända att jag har någonting mellan tänderna. Ja. Kluck. Käften. Mat menar jag, inte en fucking glugg. Det var länge sedan. Ja. Ja, precis. Var det egna lilla sångfågel? Det är Utterkiven som gjort detta racet. Där du, Bille, var du jävligt nära. Shit, vad jag streamade du? Jag på säga. Jag menar, slippade jag inte streama. Nej, du streamade faktiskt inte. Det är något som du oftast inte gör. Oftast gör jag inte det, men ibland. Nej, gör jag det. Ja, det hände väldigt sällan. Ja, men det händer. Ja, sist gång som du skulle streama så blev det inte. Så gjorde jag inte det. Nej. Men sist jag streamade, då blev det faktiskt av. Sist du streamade, då streamade du. Man kan åka på sidan av här. Nej. Jag kan inte hålla höger. Man kan åka på sidan av. Ska jag prova? Nej, jag törs inte. Nej. Det hade gått. Jag gör inte det. Det hade gått. Ja. Oh shit, vad sakta det gick i ropen. Där har jag massa mat på tungan. Polsky, du behöver inte zooma in det. Och så säger du det. Ja. Ja, du det. Det kände jag var jättedumt. Ja, jag lite så efter du sa det så kände jag också att det var jävla dumt. Oh. Men, jag tänkte säga, vem var det som hade gjort det här? Men det var inget vi sa nyss då. Trumpish, du ska fan med alltid komma och förstöra och komma in på första plats. Ja, du ska, jämnt. Ska, får jag putta ut han? Ja, ja. Men gasar du bilen? Varför går du så sakta för? Jag vill inte putta ut han. Vill inte? Vill. Ja, jag vill egentligen putta ut han, men det blir dålig stämning. Men du törs inte. Nej. Oj. Det blir dålig stämning. Ja, det lär du göra. Pan också. Jag skulle varit lite mer modig. Sorry. 27 av 48. Åh, gud hjälp mig. Det är många, många checkpoints kvar. 26 av 48. Efter guppet där, håll höger. Ja, efter guppet håll höger. Oh yeah, oh yeah. Fuck, vad man inte ska slippa i nedförsbacken här. Nej. Nej.
Gör inte det. Du gjorde det ändå. Ja, jag klarar mig. Ja, jag klarar mig också, men... Det var nära att jag inte klarar mig. Jag tar det som en vinst, folk. Jag visste inte att Utterskiven hade lagt en backe upp som svänger. Kolla på det här! Det är ju för fan värre än lutande tornet i Pisa ju! Är det? Ska jag berätta en liten hemlis? Nu ska jag berätta en liten hemlis. Ja, berätta då. Jävligt intresserad. Jag har apple pie på skrivbordet nu. Jag kunde inte bry mig mindre, för jag tycker inte att det är så jävla gott faktiskt. Fy fan vad gött det är! Det är ju inte det! Det är så jävla gött! Ska jag också ha något mellan tänderna sen? Vart? Okej. Kan vi ta en tyst minut för det här spelet och att det tar 200 år att varva upp en bil som man hamnar på Skalman, eller? Ja. Helvete. Ja. Det kan vi göra. Helvete. Helvete. På något sätt så blir jag så jävla uppgiven och sånt där. Ja, men det hör jag. Jag låg på en stabil andra plats där och vad händer sen? Ja. Svampen kände. Nej, det var inte det. Nej. Det var fucking lutande tornet Pisa som hände. Jaha. Hallå, det är svårt Zlatan. Att köra på lutande vägar. Zlatan hände där, ja. Get the fuck out of my way, man. Alltså, lutande väg. Det är... Det var så lutande, du vet. Var det då? Jag äter din jävla kaka då, din f***ing... Vad gott det var. Ass! Vi tar en paus här, gott folk. Återkommer alldeles strax. Och så är vi tillbaka igen. Hallå. Hej, gott folk. Mukbang med software. Oj. Jajamän. Nej, va? Jajamän. Det är väl ingen... Ja. Det är väl ingen... Man måste väl äta? Ja, men... Äter du inte lite fortfarande? Lite grann? Jag kanske suger lite på quinoa som är mellan tänderna. Ja. Nej. Där svängde det inte. Oj. Det här var jättelångt. Ja, det var det. Det är Slash som har gjort detta. Not Slash. Jag tittade inte. Det gjorde jag. Not Slash. Not Slash. 22 kilometer långt. Ja, runt hela kartan typ stod det. Varför? Men bara 45 checkpoints. Ja, så tar det lugnt mellan checkpointsen. Ja, så att man inte åker upp, då blir det långt. Fast är det så jävla långt mellan... Nice. Snacka om dimebombad. Det var den värsta suddgumväggen jag varit med om i år, tror jag. Jag stannade helt tvärt. Det är någon som hänger där. Ja. Ja, i skylten? Ja. What? Ska jag snika mig med den här? Ooh. Oh, jävlar vad du slippa. Yeah. Och sladda. Baby. Ooh, baby. Ooh, yeah. Kör inte in i mig nu för det är långt till nästa checkpoint. Det är det faktiskt. Jävlar vad folk körde förbi. Oh! Softies! Åh, du kör in i mig ändå. Gjorde jag? Ja, du touchade min... Tip. Ja. Ja, jag missar checkpointen där när jag fladdrar runt. Det gjorde jag. Den är mindre bra. Den är inte alls bra. Ingen fara dock, för att jag har tydligen valt ketchup på. Jag vet, jag såg det. Det fattar jag inte riktigt. Uh-oh, hallå Turbo. Uh-oh. Hallå Vilma. Jävlar, det är mycket tail whips här nu. Är det då? Fish whips, fish tail, fish sticks. Fish tail? Jag vet inte. När man fisktailar, du vet. Ja. Jag har en sån. Pit maneuver. Pit maneuver. Här kommer vi köra in i världen. Megastolle. Jag gillar inte ditt lag. Ja, Wilmer missade en checkpoint, märker jag. För han mötte jag precis. Megastolle, jag gillar inte ditt lag. Jag gillar inte ditt lag. Jag gillar inte ditt... Oj. Laggar han idag också? Fucking ketchup, bror. I know. Varför valde jag den? Vet inte. Vi brukar alltid stänga av den när det är 8-11. Ja, det var dumt. Nu krockar folk. Ja, det är ju inte så jävla bra heller, kanske. Megastolle och Zlatan krockade här. Kan det vara för att Megastolle laggar? Det är möjligt. Vad jävlar. Det är, ja, nu körde en till i nian för att han laggade till och flyttade på sig. Ja. Wunderbar. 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 Nu kommer den här jobbiga kurvan. Ja. Då ska jag fan med. Jag ska passa på att slippa då. Ja, gör det. Samma här faktiskt. Ah, gud, jag åkte in i väggen. Det går bra. Ja,
Jag såg det. Ja, tack. Jag såg det faktiskt. Ja. Det här är slippkalas. Slippkalas där. Vad fan är inte igår vi körde? Det var det inte. Nej. Det var jättelänge sedan. Ja. Jag känner det nu jag också. Ja, och jag trodde faktiskt att vi skulle åka upp i bergen där. Vilken tur att vi inte gjorde det. Ja, det stod att vi skulle åka runt hela kartan så att... Så jag kan... Oj. Jag kan tänka mig att det bara är motorväg. Ja, okej, okay, alla kraschade där. Jesus fucking Christ, jag trodde att jag skulle åka över där. Jaha, ja, det hade ju varit tråkigt för dig. Jo, tack. Den här catch-upen, though. I know. Shit. I was in the front and lead as well, like you, ja. But then I took an arrow to the catch-up. Okej, okay. Yep. Sweet. Tack så bra. Kan vi curb-boosta lite på den här? Vi kan slippa lite på varandra nu. Ja, det kan vi göra. Jag kommer. Oh my god! Var kom de ifrån? Starta en! Oj! Bra. Åh fy fan, Zlatan laggar ju också! Nej men jävlar! Akta Zlatan! Jag kände det, gott folk. Ja, där åker de ut! Vad gör du, Andrea? Är det megastöd som kommer? Ja, det är det. Kan någon berätta för mig varför folk laggar så här jävligt idag? Eller varför man laggar ens? Är det på grund av internet eller är det på grund av datorn? Uppkopplingen måste det vara. Det måste vara internet, okej. Okay. Zlatan, kan du ge fan i mig? Jag skickar ut det här, vet du. Gör det. Själv. Gör det! Han sladdade lite så det gick inte. Kan, du inte, kan vi inte göra det så kan vi ha någon bra titel där med Zlatan igen. Det var så jävla uppskattat sist gången. Alla hatar på mig. Alltså! Såg du det där? Nej. Nej, jag är... I'm far behind you. Oj, vad fan sysslar ni med? Vad gör ni? På Zlatan. Jaha. Ja, det var ju dumt att få säga det först att jag kan få en bra titel. Ja. Okej. Okay. Nu behöver jag lite slipp här så jag kan hinna i fattning. Ja, det är bara det kommer fram. Vem är det som... Det är någon som ligger jättelångt bak. Jag tror den tog någon helt annan bil. Varför får jag ingen curve boost här på som jag brukar få på backen? Shit vad de krockar! Ja, jag vet inte. Det är mega stolle. Du har icke-custom. Jag har inte heller någon curve boost. Nej. Tråkigt nog. Ja. Fan, megastoll har varit i varenda krock här nästan nu. Ja, men... Åh nej, där laggar André också! Vad fan är det här? Han bara pups så teleporterar han tillbaks. Är han med vitbil? Shit, ja. Ja, okej, okay, jag ser det nu. Fy fasen, verkligen. Jag åker på sidan av här. Nej, kör inte framför mig nu, André. Jag kommer krocka med det. Ja. Jag snor lite slip här och... Okej, okay, bra, bra. Då slipper nästa. GIF. GIF. GIF slip. JPEG. JPEG slip. GIF. GIF. Silent. Aj, osch. Klipp det, Boski. Där blev det fel. Oops. Oops. Helvete vad folk slippar det här. Det är helt... Helleve! Helleve! Oh my god. Oh my god, där kommer de. Uh-oh. Vad gör ni? Vad fan gör ni? Jag gör inget. Ja, men megastaller då. Vad gör megastaller? Ja, men han laggar väl. Ja. Bra. Han kör om bara... Oh! Det här har ju ingenting med skill att göra. Nej, det här har den som får sista slip... Oh, softies, vad fan sysslar du med? Nej, jag skulle bara kolla lite. Det börjar bli spännande. Ja, du skulle curveboosta lite där. Ja. Hopp! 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 Åh, nej! Åh, jäklar, där försvann Bille. Ja, det hoppas jag han gjorde. Åh, vad gör du? Sorry. Jag rättade upp dig lite. Jag skulle komma fram så vi kunde curveboosta på varandra och tänkte jag slippa på varandra, men det blir ingenting med det. Nu ska vi svänga! Det var fucking random, kan jag säga. Fan vad oförberett. Det var lite random. Och så ska vi svänga igen. Ja, då ska vi. Och så är målet här. Gud vad det inte svänger. Nej. Och så är målet här då. Ja. Ja, det blir en pallplacering på slutet på videon i alla fall. Det är alltid något. Bra, jag skulle inte sagt det där. Åh, jag fick en pallplacering. Jo, du fick den. Vilken jävla bana. 22 kilometer långt. Men det gick ganska snabbt då. 7 minuter. Ja, 7 ish. Väldigt fort. Sluta ät nu då! Fucking softkaka. Mm. Gott om, folk om. Vad är det för dag idag ens? Är det måndag eller tisdag idag?
Det vet jag inte. Ja, nu tar vi härligt. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kika in morgondagens video. Ja, gör det. Jesus Christ. Vi ses imorgon. Ha det bra. Hej då.